är det många som döms felaktigt. Välkomna tillbaka till Advokatsnack, David Massi här. Idag är det säsongsavslutning vilket innebär att vi tar ett uppehåll på den här kanalen fram till augusti månad. Vi avslutar den här säsongen med en Q&A där jag svarar på era frågor. Tryck på gilla-knappen så sätter vi igång. 4HK420-frågor är det många som döms felaktigt. Beviskravet i brottmålet ställt utom rimligt tvivel vilket innebär att åklagaren måste bevisa att det praktiskt taget är uteslutet att den tilltalade i målet är oskyldig. Det utesluter dock inte att det ibland kan bli fel. Det är relativt vanligt att en tingsrätt fäller och att en hovrätt frikänner eller tvärtom, att en tingsrätt frikänner men att en hovrätt fäller. Beviskrav till brottmål är inte hundraprocentigt. Den ligger någonstans kring 95-96 procent. Vilket i sin tur innebär att det finns ett litet utrymme för att oskyldiga faktiskt kan dömas. Det är ovanligt, men det kan hända sen finns det vissa typer av mål där det är vanligare och det är sexualbrottmål till exempel den typen av mål som jag pratade om i förra veckans avsnitt så som svar på din fråga, är det många som döms felaktigt? jag vet inte hur många det är som döms felaktigt, men förekommer det? svaret på den frågan är ja! Wimpy frågar, får man kamera bevaka insidan av sin egen bostad? svaret på den frågan är ja! men det finns ett brott som heter kränkande fotografering och det är när man filmar eller fotograferar någon i en bostad eller i en toalett eller något liknande utrymme om det sker olovligen, det vill säga utan den personens tillåtelse eller vetskap så kan det utgöra ett brott, kränkande fotografering MFF nummer ett frågar, vad säger du om Dumpens metoder med uthängningar? jag personligen tycker att alla former utav uthängningar på sociala medier är ett otyg det är dessutom så att när man hänger ut någon på sociala medier och anklagar den personen för att vara brottslig på något sätt oavsett om det är sant eller inte kan vara ett brottsligt förfarande, till exempel förtal Darker Crazy frågar om man blir dömd för vapenbrott vid användning av airsoft räknas det som vapenbrott av normalgraden eller som grovt vapenbrott? det beror helt och hållet på anslagsenergin i det här vapnet gränsen för tillståndsplikt utav en luftpistol går, om jag minns rätt, vid 10 joule om man innehar en luftpistol med anslagsenergi på till exempel 11 joule precis ovanför gränsen, om man inte har tillstånd till det så kommer det högst sannolikt att klassas som vapenbrott av normalgraden eller ringa vapenbrott högst sannolikt är det så att när anslagsenergin blir så pass hög att vapnet blir livsfarligt det vill säga kan skada någon allvarligt eller kanske till och med döda någon kommer det olovliga innehavet utav den här luftpistolen att klassas som ett grovt vapenbrott Stevens Bob frågar, kan åklagare göra som de vill utan konsekvenser? Nej, självklart inte. En åklagare kan precis som andra tjänstemän, som poliser till exempel, begå tjänstefel i sin yrkesutövning och då kan de åtalas för det och givetvis också dömas för det Mahad 144 frågar är det etiskt försvarbart för en advokat att hjälpa sin klient att neka till brott i rättegången trots att klienten har erkänt sin skuld privat? Det här juridiska dilemmat är aldrig ett problem för en erfaren försvarsadvokat. Man hamnar aldrig i den situationen. Jag ställer aldrig en fråga till klienten du, hur ligger det egentligen till? Är du skyldig? den frågan och svaret på den frågan har ingen betydelse för mig. Jag är inte intresserad av det. Jag är intresserad av bevisningen, vad som kan styrkas och vad som kan vederläggas. Max Ramqvist frågar, har du aldrig lockats av att bli åklagare? Svar på den frågan är nej. Jag älskar mitt arbete som försvarsadvokat, det är det jag jobbar med på heltid och jag vill inte arbeta med något annat. Peter Forsberg 5800 frågar, får polisen kräva ID av en då man åker taxi trots att man inte är misstänkt för brott? Polisen kan kontrollera ID på en person under flera olika omständigheter. En är när man är misstänkt för brott, en annan är om man överensstämmer med ett signalement på en efterlyst eller eftersökt person. Ytterligare en situation det är om man är omhändertagen. En annan situation det är om polisen genomför en PL20A, det vill säga genomsöker ett fordon efter vapen eller andra farliga föremål ytterligare en situation är PL19, när man eftersöker vapen eller andra farliga föremål på en person så det finns en hel del situationer då polisen faktiskt kan kontrollera ID på personer men polisen måste ha ett skäl polisen kan inte kontrollera ID på vem som helst, när som helst, bara för att de vill det att kontrollera ID på en person bara för att den personen färdas i en taxi är inte ett tillräckligt skäl Mattias Larsson frågar, har du nekat att företräda en klient i ett brottmål? Många gånger. Det kan finnas många skäl för mig att tacka nej till ett uppdrag. Ett kan vara för att jag befinner mig i en jävssituation. Det vill säga, jag har företrätt någon annan, målsäganden eller en medmisstänkt i målet. Ett annat skäl kan vara för att jag inte har tid, inte har möjlighet att åta mig uppdraget. Jag har som försvarsadvokat ingen skyldighet att tacka ja till ett uppdrag. Det står advokaten fritt att tacka ja eller tacka nej till ett uppdrag. Felix Fase frågar kan man bli av med sitt körkort om man kör ifrån polisen men de har sett din reggskylt, Dock är bilen skriven på någon annan. En förutsättning är att man faktiskt kommer på dig, kan bevisa att det är du som har framfört fordonet. Och kan man inte göra det så blir det ju svårt. Tim Westlund frågar, hur ofta känner du att ett eller flera åklagarvittnen vinner fallen åt dig? Ja, väldigt ofta faktiskt. Och då tänker jag inte på situationen då ett åklagavittne vänder och talar till fördel för en tilltalade många gånger i brottmål så är målet avhängigt på vittnesuppgifter åklagarens bevisbörda uppfylls med vissa vittnesuppgifter om jag i ett motförhör kan visa att de här avgörande vittnarna saknar trovärdighet och tillförlitlighet ja, då når åklagaren inte upp till sin bevisbörda och klienten frikänns. Det är ganska vanligt faktiskt. Don Baby frågar, får ni advokater mer information om förundersökningen som ni inte får dela med er till klienten? svaret på den frågan är nej. Om en klient till exempel blir häktad, då finns det en häktningspromemoria jag får ett X, klienten får ett X så småningom i den här utredningen så kommer det ett förundersökningsprotokoll jag får ett X, klienten får ett X det finns ingen överskottsinformation mellan mig och min klient det finns ingenting jag känner till om målet som inte jag delar med mig till klienten Think for själv frågar får polisen idag göra en husransakan hos i princip vem som helst utan misstanke om något brott? nej, inte än, men förslagen kommer ju på löpande band här och ett av förslagen är ju husrannsakan i preventivt syfte, det vill säga utan misstanke om brott Polisen kan idag genomföra husransakan när det finns en misstanke om brott men man kan också göra en husrannsakan hos någon annan som inte är misstänkt för brott för att utreda ett annat brott om det finns skäl att tro att det i den lägenheten kan finnas föremål som är av intresse för den utredningen. De exakta kraven för husransakan hos en misstänkt och hos andra personer har jag pratat om i andra videos. Titta gärna på dem. Anders Stroberg frågar Om man är en helt vanlig laglydig medborgare, vilka förberedelser bör man ha om man skulle bli anklagad för något. Man bör känna till sina rättigheter. Det är ju syftet med hela den här youtube-kanalen att informera er om era rättigheter. Rätten att få veta vad man är misstänkt för. Rätten att inte behöva medverka i utredning av egen skuld. Rätten att inte behöva svara på frågor. Rätten till en advokat. Alla bör förbereda sig på så sätt att man känner till vilka rättigheter man har. Genom att till exempel titta på den här youtube-kanalen. Med det sagt vänner, nu blir det sommaruppehåll. Tack för den här fantastiska säsongen. Tack till alla mina gamla och nya följare. Tack för att ni gillar, tittar, kommenterar och delar vidare mina videos. Ni är helt enkelt bäst. Vi ses i augusti. Vad ska man göra nu då? Nu är det ju sommar. Man får lite sol och bad och lite TikTok och Reels och lite shorts kanske. Ja, vi får se. Vila kanske.